Hej! Jag heter Lilian och mitt pronomen är hen. Jag är en vit person med färgat rött hår och jag har en lila hoodie och en gul hatt på mig. Jag står i mitt rum framför mitt piano och på väggen finns affischer från Reclaim Pride och Berlin feministiska filmveckan och en teaterspel som heter The Pain is Real. På vänster är en transflagga och på höger är en regnbågsflagga. Jag vill gärna dela några tankar jag har om idag. Idag är den 20 november. Ända sedan det skapande år 1999 så kallades den för Trans Day of Remembrance inom trans-community. Det var transaktivisten Gwendolyn N. Smith som började denna tradition för att minnas Rita Hester, en svart 35-årig transkvinna, mördades den 21 november 1998. Som en dag så var den menat att bevara minnet av en svart transkvinna. Blev det först en dag inom och för det svarta och POC trans-community. Utan tvivel så är varje transperson över hela världen idag inbjuden till att minnas dem vi har förlorat i vår kamp för att få existera. Men som en vit del av communityt så måste vi också lära oss om dess historia och inte ta platsen ifrån dem som det skapades för och av. Svarta transpersoner och trans people of color, trans sexarbetare och disabled transpersoner slåss och slåss fortfarande på frontlinjen för rättigheter för hela HBTQI-community. Och här är där de dör. Varenda dag. Det är därför denna dag också borde vara en dag då vi reflekterar på hur vi kan skapa platser och utrymmen som är socialt och fysiskt accessible för de mest marginaliserade grupperna i vårt community. Vårt ansvar borde gå bortom erkännandet av numret av dödade transpersoner. Den sanna meningen av ihågkommande borde alltid vara att lära oss om hur vi misslyckades i historien och investeringen i framtiden. Varenda av oss behöver göra förändring, tänka intersektionellt och bli medvetna om våra egna privilegium och bristen av privilegium. Och alla borde inom deras egna möjligheter skapa och ge resurser och plats till de mer sårbara, de mer marginaliserade och de mer förtryckta. Vi behöver expandera våra horisonter och synfält och vända våra huvuden mot dem. Vi behöver lyssna på deras röster och höja upp dem och personligen adressera deras behov inom våra egna communitygrupper. Minnena av våra döda syskon som vi minns idag borde lägga vett i elden för våran kamp mot de förtryckande system som anklagar oss för att vi överlever. Det kollektiva trauma som vi upplever om våra förluster borde leda till öppnandet av våra ögon för verkligheter som är annorlunda än våra egna. Denna kamp behöver att vi står upp för varandra. För bara det kommer ge oss styrkan för att fortsätta att överleva. Och för mig
i slutändan så är det att överleva. Det är verkligen vad denna dag handlar om.